Välkommen till Eurotalk här på Fan TV, och idag har vi en riktigt stabil uppställning, en riktigt så här gubbhörna måste man nog kalla det för, med Pontus Kåmark, det är väl äldst i gänget. Det är så illa. Ja. Men jag ser inte ens ut. Med all sannolikhet. Men jag ser inte ens ut. Nej, jag syns inte. Jag tar det. Mannen som har gett frimärket ett mänskligt ansikte i form av Juninho där, eller hur? Och Claes Andersson är väl typ näst äldst i sammanhanget. Välkommen hit. Tackar. Och sen så har vi Johan Melby. Ni har gymnis här. Nej, det är Niva. Men visst blir det väl? Ja, för fan. Men jag är mental gubbe. Jag är äldst i huvudet och sinnet. Men efter lördag så ser jag nog äldst ut. Ja, hårt ute. Därför att Gary fyllde 40. Absolut, det ska hyllas. Ja, det ska hyllas. En riktigt stor människa som har vunnit SM-guld för AIK. Och det är inte många som har gjort. Nej. Eller nej. Det var ju lite trista saker i Italien som hände i helgen, så vi tar oss dit med en gång. Och vi har en Italien-expert, och det är ju Jesper Husfeldt som inte kan vara här. Men däremot så fick han frågan om hans intryck av det som hände i Italien. Det finns egentligen inget svar på den frågan idag. Däremot så ska man komma ihåg att det här är inte en kamp längre mellan supportrar eller supportergrupper, utan det här är en kamp mellan folket och makten, rättssystemet, de som bestämmer. Och när Filippo Raciti, polisen, mördades nere i Catania tidigare under året, så blev rättsväsendet förbaskat på folket, som är i det här fallet då supportrarna eller huliganerna. Man valde att på något vis uppmärksamma det här. Man bestraffade folket genom att plocka bort fotbollen under ett par veckors tid. Den här gången är det tvärtom. Den här gången är det rättsväsendet som har gjort fel mot folket och tappat förtroendet. Och det här är ingenting man kan bygga upp kortsiktigt, utan det kommer ta väldigt lång tid innan man får förtroende tillbaka hos fotbollssupportarna, folket, vanliga människor, inte bara huliganerna. Så att resten av säsongen kommer bara bli en strid mellan supportrar, vanliga supportrar, huliganer och makten. Carabinieri, övriga polisbefäl, och ja, jag tror att det här är bara så att säga början av en våldsvåg, en eventuell våldsvåg. Det är bara att hoppas att Italien nu får med sig ett bra resultat från Skottland, för annars kommer det bli en betydelselös match hemma mot Färöarna, och då kommer förmodligen folket att demonstrera mot makten. Det är vad jag tror. Det var Jesper Husfeldt och Erik Niva, du som insatte det mesta. Hur kan det gå så här långt egentligen? Ja, nej, men det är precis som Jesper är inne på, att i framförallt den italienska ultraskulturen finns ju en exceptionellt stor misstro mot polisväsendet. Jag kanske inte riktigt ställer upp på den här premissen som han var inne på, att det skulle vara folket mot makten, för det är lite att legitimera den liksom perverterade delen av ultraskulturen för mycket. Och det som har hänt i Italien under väldigt lång tid är ju att ingen institution, ingen del av fotbollsrörelsen har tagit eget ansvar. Utan man ser alltid till vad alla andra kan göra snarare än vad man själv kan göra, och därför händer till slut ingenting. Och nu måste liksom ultrasrörelsen i mångt och mycket alldeles fantastisk. Den ger en otrolig stämning på många arenor, är oerhört mycket positiv för fotbollen. Men det finns även den här fascistoida delen av den, våldsromantiska delen av den. Och ska det kunna fortsätta finnas en frodande ultraskultur i Italien, till skillnad från som det har blivit i England, så de måste ju de rensa upp i de egna leden på ett eller annat sätt. Det är vad de kan göra. Polisen måste också rensa upp i de egna leden, för det finns gott om rötägg och korrupta våldsromantiker även inom den italienska polisen. Till exempel när Man United var nere i Rom i våras, så blir faktiskt de oskyldigt attackerade. Där är det polisen som provocerar fram våldsamheter, och sånt förekommer också i Italien. Klubbarna måste ju sitta. De måste dels fixa arenafrågan. Nu var inte det här en fråga om något som hände inne på en arena eller ens i närheten. Men det är ändå något som måste tas tag i, oavsett om de får EU-pengar för EU, EM 2012 eller inte. De måste också ta avstånd från liksom de våldsromantiska ultrasgrupperingarna. Till exempel det som hände i Catania är så väldigt lätt att peka på, att det var en av ledarna, han som liksom förvarade mycket av den ammunition som gick åt till
till att ligga bakom det här upploppet mot polisen. Det var ju vaktmästare som var avlönad av klubben, och när de gjorde razzia och så, de hittade de ju all den här liksom våldsromantiska banderollerna och t-shirts med ACAB-tryck, alltså All Cops are Bastards och den typen av grejer. Så det finns ju fortfarande täta kopplingar mellan klubbarna och de här grupperingarna som måste brytas. Och sen slutligen så måste liksom det institutionalisera institutionerna i samhället, även de lagstiftande måste fixa hårdare straff, de måste gå in i de här grupperna kanske undercover, för det var ju en av de sakerna som hände i England. Det var ju långsiktigt underrättelsearbete som splittrade några av de hårdaste kärnorna. Och sen måste även fotbollsförbundet, Riksidrottsförbundet, gå in och under i alla fall en tid förbjuda borta resor för supportrar. Otroligt tråkig konsekvens, men jag kan inte säga någon annan lösning i det här läget. Så snarare än att titta på vad de andra kan göra måste man nu titta på vad man kan göra själv. Och det är summeringen av en ganska lång och snårig utläggning. Mm. Men Johan, ofta som man pratar om huliganism så säger en del att det här är ett fotbollsproblem och en del säger att det är ett samhällsproblem. Hur ser du på det här? Nej, jag ser det mer som ett samhällsproblem idag, måste jag säga. Det var mer ett huliganism-problem i England, tyckte jag. Men nu har det verkligen blivit det. Vi har ju även lite små otäcka händelser som sker i Sverige, men det är mycket mindre nivå. Men det är katastrof i alla fall, och för jävligt. Jag tror att det är klart att det är liksom ett samhällsproblem. Menar, när man pratar om Italien ska stänga av fotbollen. Alltså, det är inte så att nu skiter vi och slåss på ett år bara för att nu finns inte Serie A längre. Då kan de lika väl helt plötsligt dyka upp på en jävla volleybollmatch och börja fightas där. Men vi hade ju liksom mest bråk inom hockeyn först, det var ju ingenting i fotbollen. Sen flyttades det någonstans över till fotbollen och ingenting i hockeyn. Så jag tror inte att det liksom... det blir väldigt mycket man har läst nu att fotbollen måste göra det och det och det. För att det är på deras arena. Men om man tittar på Livorno som är det väl väldigt mycket politiskt, det är mycket kommunistiskt. Ska kommunistiska partiet i Italien då stå för kostnader för att de står liksom och sjunger och slåss i deras namn? Alltså jag tycker det är jättekonstigt att man bara liksom, ja, fotbollen måste göra. Det är klart att fotbollen måste göra sitt, men man kan ju inte bara liksom sopa undan att det här får liksom klubbarna ta hand om. Det finns ju klara kopplingar mellan vissa ultrasgrupper och som Claes är inne på liksom de politiska extremkanterna i Italien. Och om man ser på den här händelsen så finns det ju rätt tydliga paralleller till det som hände vid G8-protesterna i Genua 2001 då en vänsterdemonstrant blev skjuten i huvudet av polisen. Och kravaller utbröt ju under lång, lång tid som liksom raserade halva Toscana liksom. Och det finns absolut gemensamma nämnare däremellan. Men återigen, snarare än att säga just att det här är inte i huvudsak ett fotbollsproblem, det här är inte i huvudsak ett samhällsproblem. Fotbollen gör ert, samhället gör ert, alla gör vad ni kan liksom. Snarare än att säga vad det inte är, så får vi lov att säga vad det faktiskt är nu, och det är ett problem för alla. Mm. Men om man går ner på konkret och säger som fotbollsspelare, vad kan ni, eller som före detta spelare då, Pontus, vad kan fotbollsspelare göra för att på något sätt stävja såna här saker? Jag tror ganska mycket, för jag tror att vi har en viktig del där. Jag menar, vem lyssnar på en politiker? Jag tror att det är större chans för de stjärnor, eller åtminstone de idolerna som de här ungdomarna har ute i förorter eller inne i stadskärnorna, att de kanske lyssnar och ändrar. Jag tror det är en stor del att man kan påverka, och det är ju frågan om attityd då, tror jag väldigt mycket. För många människor mår ju inte bra och hamnar i såna här gäng och det drivs upp och allting. Så allting för att försöka kväva det. Och då tror jag att de som kan göra det bäst, det tror jag faktiskt är de typer av människor som ändå har respekt hos olika grupper. Sen Bert Milton. Och framförallt just de som är aktiva och hetast. Ja. För det är ofta de som just är de stora namnen för ungdomarna idag. Ja. Jag ska faktiskt själv upp till Munkedal den 20 november. Norr om Göteborg, 6-7 mil. För att de har problem med ungdomarna och killarna uppe i den kommunen, bara för att ha en sån stor samling, för att de försöker göra någonting och ta en fotbollsspelare då, för att de tror inte det hjälper med en politiker. Så en föredetting får åka upp till. Nej, men man får försöka hjälpa till. Jag tycker att det är så pass viktigt. Jag har ju barn själv som växer upp i det här samhället, va? Så att, som du säger, alla får väl hjälpas åt. Men det finns ett problem också som, om man lyssnar på många uttalanden, det är inte bara i Italien, utan det är väldigt svårt för klubbar att på något sätt distansera sig. De gör ogärna det från den här typen av så kallade supportrar då.
och de säger liksom, de ändå är med i familjen. Är det inte läge nu för klubben att, som han i Lazio försökte bryta kontakter med Ultras? Det är precis Laporta har gjort det. Det är fortfarande tomt nere på Boixasnois kortsida då på Camp Nou, eftersom att de mer eller mindre bojkottar matcherna, och de har gjort det i nästan 5 år trots att det är en av klubbens mest framgångsrika perioder. Så det är inte problemfritt, och som du själv var inne på, Lotito i Lazio med Iro Di Cible, det blev en oerhört smutsig historia med mordhot hit och kidnappningshot dit och fängslingar åt tredje hållet. Så det är verkligen ingen enkel process, och jag förstår ju motståndet, jag förstår att klubbar drar sig från före. Men det är det som är så sorgligt också. Det absolut sorgligaste i det här är givetvis att en ung människa har dött. Det går ju som aldrig att säga någonting annat än det. Men ur ett fotbollsperspektiv är det så oerhört tragiskt att det här oundvikligen kommer innebära är ju att Italien kommer närma sig det moderna England. Det sterila, det säkra, det liksom orwellianska övervakningssamhället där alla liksom mindre förseelser bestraffas med jättelånga fängelsestraff och så vidare. Och så ska det inte vara, för det för mig är en jättekonstig stämning på fotbollsarenan när all den här spontana själen försvinner. Men vad är alternativet? Folk dör i Italien. I England, liksom, rätta mig om jag har fel, men vad jag kan komma ihåg så är ingen dött sedan 95. Det var en cupsemi mellan Crystal Palace och Man United, och någon dog just på en sån här vägkrog i samband med ett slagsmål. Och familjer är på väg tillbaka till matcherna. Familjer går ju på matcherna, men det är nästan otänkbart hur det var i England. Minoriteter, allting. Du får inte glömma bort att de har skapat problem också i Italien. Ja, man kan inte heller bara tycka synd om att vi ska övergå till hur det är i England, att det är sterila. Jag menar, det är ändå, i Italien har de ändå skapat genom de här problemen så att någonting måste förändras, någonting måste ske. Så att det är ju till det bättre om det blir som det är i England, tycker jag. Men som spelare, när ni spelade och var liksom på toppen av er karriär, så märkte ni förändringen som skedde liksom på de brittiska öarna från innan, när det var mer, om man säger, stämning på arenorna och mot nu mer sterilt, och hur påverkar det er som spelare? Jag har alltid haft fantastiskt i Celtic Park. Jag menar, det är otroligt. Tyvärr, första åren jag var där så var det faktiskt dödsfall i samband med ett derby. Men det var ju på en pub utanför, och någon som fick en flaska i huvudet, en kille. Sen efter det så har jag aldrig hört någonting. Det tror jag det händer fortfarande ibland, men det är just en jävla gräns i Glasgow, och vad är bara fyllebråk och vad är liksom... Du ser aldrig att de får konfrontationer och börjar slösa. Sen är det ju väldigt stora, det är mycket poliser naturligtvis vid dessa tillfällen, dessa matcher. Men det är så här, du ser ju aldrig att det är två falanger som kommer och börjar spöa varandra. Leicester är inte lika stor klubb, och det är på ett annat sätt mot vad det var på Celtic. Men det de gjorde, trots att de är en liten klubb, det är att de hade, när B-laget spelade så var det family night football. Det var alltså väldigt billigt, det var mycket runt omkring fotboll, det var massor med barn, familjer, så vi hade ju ett snitt på 7000 åskådare på B-lagsmatcherna, just för att föda mer fans och få sprida ut, så det inte bara blir de här ungdomsgängen, utan att jag tror att majoriteten vanliga människor, eller att det finns i olika åldrar, så tror jag det också kan förhindra. Så att även en sån liten klubb, det kan funnits, det kanske bara var en tillfällighet, men det kan faktiskt ha varit en strategi i det också. Men jag tror att man måste liksom någonstans komma åt de här som gör, för just nu så känns det som att de kan göra vad de vill. Jag menar, folk håller på mordhot, och det är ju liksom även mycket i Sverige, eller som liksom mordhot och hela skiten. Alltså, om att det kan komma åt dem rättsligt, kan jag tycka att man hänger ut dem i tidningen då pajar man i alla fall deras sociala liv. Det är inte så kul för familjen liksom, jaha, nu är slut på grillkvällarna med grannen. Mm. Man inser att, jaha, den här är en sån här idiot som håller på att hota folk. Och, någonting måste man göra, för just nu känns det som att man kan ju hålla på med vad som helst. Men det är så jävla synd att ultrasgrejen har fått liksom spåra ur så här mycket. För det är liksom, ofta i Sverige sägs det att ultras är nästan till synonymt med huliganer, och så är det ju inte. De står för en hel massa andra positiva saker. Men just den här polariseringen mellan ultras och carabinieri har pågått så länge, så ser man ju nu vilken extrem uppslutning det är bland ultrasgrupperna. När det hände igår, när polisen bevisligen begår ett övergrepp som får oerhört tragiska följder, då slutar de ju sig samman i hela Italien. Vid varenda match, vid varenda liksom match nere i Serie C var det stora protester, och Rom var ju belägrat igår kväll. Och det, även Lazio-supporter. Exakt, de går ihop liksom. Och det visar sig som att nu handlar det inte längre om någon liten, liten minoritet som är väldigt lätt att isolera. För nu har liksom hela ultrasrörelsen, som återigen från början står för positiva saker, på något vis kommit så långt ifrån rättsskiparna att jag har
oerhört svårt att se liksom hur vi ska kunna hitta tillbaka till en balanserad situation. Jag tror just att den får svårt att överleva i nuvarande form, tragiskt nog, ultrasrörelsen. Om man tar det liksom på lite så här större liksom perspektiv på det hela och liksom ser det är bara män som... Vad är det som gör att män är ute och slåss på det här sättet? Och liksom, varför? Går du själv, du vet hur du på lördagskvällar? Ja, det ligger ju i naturen, men det borde ju vara, visst är det så, det är bara att kolla hur män, vad vi skapar under historien med makthavare och krig och allting. Det är ju 99,9% män som står för övergrepp och det ena med det tredje och alkohol inblandat och så vidare. Så att det är väl en dålig sida hos oss då. Kan man inte nu bara leka med så här åtgärder, men kan man inte införa åldersgränser på läktarna för att komma ordning med det, eller försöka få hit mer kvinnor, barnfamiljer och sådana saker, att på något sätt subventionera så att man byter ut lite grann? Det tror ju någonting, även om det är lite missriktat, än som vanligt inte är ju ett jävla dyft när det väl kommer till kritan. Jag tror väl mer på just göra det här, liksom knyta en person väldigt tydligt till en biljett som sitter på en plats. Och då får man ju då ta bort ståplatser och ta bort liksom flytande sittplatsläktare, typ några stå liksom. Utan då måste man verkligen sitta på sin plats. Har man då fungerande övervakningskameror i kombination med det, så då eliminerar man rätt mycket av det som pågår inne på arenan. Sen kommer man ju där utanför och då har man en mycket svårare situation att hanteras med. Men återigen, gör någonting, stånga mig, gör någonting, som tjuren Ferdinands matador säger liksom. Mm. Vad har du för lösning nu då? Nu ska du lösa problemet i Italien, Johan. Tre saker. Sluta nu. Det här för att prata fotboll. Oj. Nej, men jag håller med absolut med Erik där. Det är jättebra att just att man blir väldigt koncentrerad till sin biljett. Här måste du sitta, du måste ha övervakning. Så är det. Det är ofrånkomligt att vi måste gå den vägen i Italien. Det är jag helt övertygad om. Sen att du vill ha mera kvinnor och barn. Kvinnor gärna. Jag kan ju bara gå ifrån de klubbar jag har varit i, och i Celtic är det ju en helt annan kultur. Ja, där sitter ju även Agda eller Mary som är 75 år och sitter och sjunger runt matchen. Och du har ju inte riktigt de här ultras där, utan alla sitter och sjunger runt arenan. Och jag menar, det är ju, bara det ger ju att man självklart tar med sig sin son, sin dotter till matchen. Jag menar, det är inget problem. Mm. Sen naturligtvis är det extra spänning när derbyt väl håller på. Då kan man ju känna att det är någonting i luften. Att även min granne då, som är protestant, om jag är katolik, att det är lite den här matchen, då ska vi kanske inte prata, sitta och grilla dagen innan eller dagen efter. Men annars är det ju otroligt fantastisk stämning där. Så att, och Levante var alldeles för liten klubb, de har inte det problemet. I Spanien åker väldigt sällan borta fans överhuvudtaget till matcherna, vilket är också tråkigt. Vi återkommer alldeles strax med den andra delen. Här sitter vi och försöker lösa alla världens fotbollsproblem, och diskussionen har gått vild här i halvtid. Och det är en sista fråga på temat, och det blir ju just det med spelarna, där man känner att spelarna distanserar sig väldigt mycket från supporterna som det är. Varför ska supporterna helt plötsligt lyssna på en spelare som dyker upp som aldrig tas tid för supporterna annars? Jag tror att det är en attitydfråga, det är egentligen inte att spela, utan det är... Jag tycker att det är tråkigt att det gått åt det hållet. Jag tycker inte att det var så lika mycket på min och Johans tid, det är några år sedan nu. Utan det har blivit så mer och mer. Dels att trycket har blivit mer, men jag tycker också en attitydfråga från klubbarna, landslag och så vidare, här med att stänga. Det är verkligen två olika läger. Man är mot varandra, mot att bjuda in och bjuda på sig själv lite grann. Ja, det är vad jag tycker. Ja, man blir tyvärr uppfostrad i den andan. Eftersom klubben där man arbetar är antimedia, så blir man själv sådär, wow, jag ställer inte upp, jag gör som klubben vill, att jag vill inte ställa upp och prata med fans, jag vill inte göra några extra intervjuer och så vidare, vilket är jättesynd. Och utomlands är nästan ännu värre, det har vi sett på våra goa svenska spelare, sen lämnar de Sverige, sen helt plötsligt så är det divalater, attityder, och det har man lärt sig alltså i de klubbarna när man kommer, och då är man liksom lite cool också, man kommer tillbaka, då är man liksom lite stor i landslaget om man vågar säga, jag ställer inte upp och jag gör inte si, jag gör inte så, va, och det tycker jag är väldigt farligt och tråkigt. Budskapet, som man säger, att det är så viktigt med fansen och så här. Jag menar,
man måste kanske tänka ett steg längre. Man åker till VM i Tyskland, vad gör folk? Jo, det är som de, många kanske liksom, säger till frugan att vi skiter i semester i år för jag ska in på fotbolls-VM. Mm. Du köper massa tröjor, du åker ner dit, lägger en jävla massa tid och sen så kommer spela, nej, jag orkar inte göra det. VM är slut, nu gör jag inga mer intervjuer. Alltså det blir väldigt mycket liksom, man jag tycker man kräver att fansen ska vara på plats och göra liksom, och göra inramningen, men sen så kanske man inte orkar prata själv med liksom, en tidning eller en tv-kanal för att man måste ju... Eller skriva något idag. Ja. Ja. Alltså, det är ju så mest att bjuda på sig själv och få det gjort. Jag har en tes där om att vi faktiskt hamnar i en situation där vi faktiskt har ett fotbollsspelarförakt. Liksom fastighetsmäklare och politiker och vi journalister börjar faktiskt få sällskap av fotbollsspelare. Man älskar sin klubb och man älskar sitt lag mer än någonsin tidigare, men man gillar fan inte spelarna dess mer. Så känner jag ärligt talat, jag som supporter, kollar jag på Spurs så har jag liksom hyfsat begrepp om vad det är för snubbar och vad de står för. Så alltså, visst, jag hade kunnat ta en bärs med Robbie Keane så där och då som verkar vara en god gubbe, men ärligt talat, de flesta tycker jag verkar vara rätt så här verklighetsfrånvända, arroganta, bortskämda snubbar liksom. Mm. Och då måste jag ändå säga att där har faktiskt en stor fördel, jag som har jobbat lite med damfotboll, jag vet att många tycker att det är skit och det är si och så, men där har du det här gamla, det är inga det är riktiga människor. Du kan gå ner och snacka med Marta, du kan prata, du får kaffe och en bulle. Det finns det här gamla, man behöver varandra, man tycker att det är kul och på det sättet så är det faktiskt roligare. Och du kan alltså prata med spelare på hotellen inför, som nu i Kina när man bor på samma hotell. Du kan alltså prata med de engelska spelarna och så vidare. Jag menar, du är ju 2 mil ifrån herrlagen. Det är en omöjlighet till och med för oss som känner många av spelarna. Man har inte ens telefonnummer, du kan inte ens få tag på dem. Alltså. Det är en otrolig distans. Man är nästan paria numera, bara för man analyserar fotboll. Men är på den sidan, mediasidan, så är man nästan paria. I många fall, kanske inte bland spelarna har inte jag kommit så långt än, men runt själva organisationen så är det väldigt... Är det en journalistisk där det är så, men nu pratar jag faktiskt snarare för egen del då som supporter än som journalist. Och som supporter känner jag att fan, jag har inga hjältar kvar liksom. Nej. Och det är inte bara för att jag blir hjälp. Plus att det är liksom. Klubbkänslan också börjar finna bland spelarna. Ja, så är det, absolut. Man har taget kvar och det gäller även de då nere i Italien som de skiter med i att det kommer fram en hyfsat ny spelare fram och ska sluta slåss. Vad ska du säga? Och ju större ekonomisk klyftan blir, ju bättre kontrakt. Sen är det i och för sig så att den är Lazio-snubben som jag stod, han kände väl faktiskt några av spelarna i lagen. Nu kommer jag inte ihåg exakt vilka det var, men de har just ett ungt homegrown team rätt mycket, Lazio. Så där finns väl de banden och det är ju att den klubben kommer liksom få ännu djupare sår av den här händelsen. Det är sorgligt nog övertygad om. Det som jag tycker är nästan tråkigast med det som hände i Italien, det var att man trodde ju efter Calciopoli att det var saker att det började hända. Och jag tyckte att det var oerhört positiv fotboll i den italienska ligan. Och jag kände att shit, de är nere i skiten nu, men håller på att resa sig upp. Så kommer det här att förstöra lite grann. Så det är jävligt tråkigt. Men det spelades trots allt fotboll i helgen och det var väl några matcher. Sampdoria vann mot Empoli, det var ju härligt. Montella ja, fan vad skönt. Och Palermo och Napoli, det måste varit han satt i sin helikopter sen. Ja, det måste varit en rätt match där nere. Inter Lazio då uppskjuten. Fiorentina torskade för första gången på hur länge som helst mot Udinese. Regina 2-0 Genoa, Torino Catania 1-1 och sen så Atalanta Milan uppskjuten. Det var tur för Milan som vi förlorade igen. Siena Livorno vann, det var härligt. Och sen så Parma Juventus 2-2 och Roma Cagliari. Men vi lämnar italiensk fotboll där. Det är ju tråkigt att det alltid blir eller att det blir negativ snack kring den och det ber vi om ursäkt för. Nu tar vi oss till England och positiv fotboll. Jag ska inte bråka på Italien, jag gillar italiensk fotboll. Men nu är vi i England i alla fall och där har vi följande resultat från helgen. Där Sunderland Newcastle 1-1, Derby West Ham 0-5, briljant fotbollsmatch. Liverpool Fulham 2-0, Birmingham Aston Villa 1-2, Chelsea Everton oklart, Manchester United Blackburn 2-0, Tottenham Wigan 4-0, Bolton Middlesbrough 0-0 och Portsmouth Manchester City 0-0. Och jag tycker nog att vi ska stanna till lite grann vid tabellen som dök upp här där vi ser att det börjar hända saker i för börjar hända hur som helst så börjar liksom delas i upp mitten. Jag tycker det börjar delas upp där kring vilka som har 13 poäng stackarna.
Reading och sen så Newcastle. Det börjar hända grejer precis där. Det var ett litet bottenskikt och sen så toppenskikt. Och det är kul att jag säger bottenskikt för där nere ligger Tottenham. Fan, nu är det på uppgång. Ja. Det är på uppgång. Ja, ja. Ett insläppt mål på 4 matcher. Inte en förlust sen Juan de kom. Ja, det är 3 VO. Ja. Vad har han förändrat? Han har styrt upp den defensiva organisationen lite grann, det kan man säga redan nu. Och det kan man tycka är märkligt eftersom att han i huvudsak är känd som en offensiv tränare. Men Martin Jolls absolut största problem, om man ska vara konkret, var att han inte kunde lära laget och försvara de mest elementära situationer. Defensiva hörnor, defensiva frisparkar, inkast. Vi släppte under det sista året med Joll in över ett mål i snitt per match på fasta situationer. Nu har vi släppt in ett mål på 4 matcher och var Luke Young som sköt en fullständig raket från 30 meter som inte går att stoppa. Så där har han gjort en liten förändring. Det har även blivit, han har börjat köra dubbla träningspass i mycket högre utsträckning. Han tog med sig sin fystränare, någon sån här matador-tränare som sysslar med Spaniens tjurfäktare tydligen. Och han sägs liksom på ett tidigt stadium att ha tagit en sån som Tom Huddleston åt sidan och sagt, du, den här fysiken du kom kring, men den kommer inte fungera. Och återigen, det är kort perspektiv, 2 veckor, man hinner inte liksom förändra en grundfysik på den tiden. Men det är liksom liten uppgång där också. Men sen är det ju faktiskt så att det är ingen slump att de kickar Joll när de kickar honom. För när de sparkar honom hade vi precis mött Newcastle borta i ligan, Getafe i UEFA-cupen. Och sen fick vi 4 matcher, Blackpool, Hapoel, Middlesbrough och Wigan. Det är inga svåra matcher. Så de visste ju att det fanns ett värde att ge han den här möjligheten att få en flygande start. Mm. Och det är precis vad som har hänt. Så ja, nu känns det ju ändå som att vi är på väg i rätt riktning och bara den känslan är ju värd väldigt mycket för den här klubben just nu. Ja, och för dig som person antagligen. Antagligen, ja. Ditt kära Liverpool, 2-0. Ja, är du nöjd med Liverpool? Ja, efter 8-0 mot Besikta så får man nöja. Jag tror att han kommer få fart på det här bygget igen och vi har diskuterat det här flera gånger, liksom rotationssystem och sånt där. Det är väl att han möjligtvis roterar för tidigt, men jag tror att någonstans så kommer det som löna sig och spelare som kommer komma in i det mer och mer. Det är såklart att han sitter fortfarande i en svår sits med liksom Champions League, med matcher han måste vinna, ligan, så har ändå liksom gått bra. Jag tror att en seger till, de en match i hand, så är de bara 3 poäng efter Manchester United. Ja, men om ni jämför senaste åren, de låg 10-15 poäng efter vid den här tiden. Man är obesegrad, men en fara i laget är att man har väldigt svårt att skapa de här chanserna. Det går inte av bara farten, som när du ser United Arsenal, även om de gör mål i matchen så skapar de hela tiden möjligheter, och det här känns som ett dilemma för Liverpool. De får verkligen slita för att skapa. De saknar lite bredd i spelet. Alltså nu, man kanske inte tycker att vi gör med en penn att det är världens bästa fotbollsspelare, men det är ändå en ganska klassisk ytter. Ja, det är om lite grann, få in lite bollar. Mm. Benayoun, all heder åt honom. Han vill gärna gå in centralt. Vill gärna gå in. Babel spelar inte så jäkla mycket. När de kör Riese på kanten, han går inte ner på kortlinjen direkt. Så just lite av den bredden tycker jag. De kryssar ju lite för mycket bort, de tappar ju lite för mycket borta. Hemma på Anfield är de ju maskiner, va? Och där är med allting med trycket och allting sådär, va? Så där är de ju enorma, va? Men de måste ju få till borta spelet. De har ju svårt med det här Portsmouth, Black. Ja, men och, som säger då, att ha de här spelarna som gör det snabba, Manchester United, Arsenal, liksom det kliniska, snabba och skapar de här chanserna då, och få de målen, då får liksom, det är mycket tyngd i deras spel då, men inte riktigt den kvickheten. En av matcherna i helgen så kanske var de allra största som vi kanske inte riktigt förstår i Sverige, det är ju Sunderland Newcastle, och du bodde ju uppe i norra England. Och i mitten, men Det kändes väl så. För oss nere i London. Ja, det är några. Det stämmer. Liksom, om man bara tar förutsättningen i den här matchen, vad är det som gör att den är så stor och speciell? Det är så med olika regioner. Derbyn är ju väldigt stort överhuvudtaget och det finns många klassiska derbyn i England. Och då är det här bistra, östra, nordöstra, du har ju Middlesbrough där också, va? Så att det är klart att de har byggt upp det här, och med den här fanskulturen som vi var inne på tidigare, så har det här byggts upp en generation där fotbollen är så stor. Som jag sa, där det är så mycket folk som går på division 3, division 4, division 1000, så det är klart att det här är väldigt stort. Det är otroligt stora klubbar i England, så att det är något
speciellt för fansen då när det blir de här derbyerna. För Newcastle är ett genuint fotbollsintresse. Det är otroligt vad fansen har ställt upp i alla år. Men det börjar närma sig, det är ju nästan som i Glasgow. De är ju otroligt passionerade när det gäller sitt lag. Sunderland är likadant, det är också jäkligt stort. Och det är så jäkla tråkigt att bo där också. Så det finns ju ingenting annat än fotboll. De har ju jätteproblem. De har en polisstation Gateshead också. Ja, det kände jag till. Men det finns ju en ganska intressant historia just mellan Sunderland och Newcastle. Alltså om man går historiskt mellan städerna så finns ju den här historien att när det var inbördeskrig i England så stod de båda städerna på varsin sida i kampen då, så att det var mer eller mindre krig mellan städerna. Och på samma sätt finns det en historia mellan Leeds och Manchester, mellan då Yorkshire och Lancashire, röda vita rosen, den gamla liksom krigshistorien. Och det bidrar till att den rivaliteten mellan Leeds och Manchester United är ju starkare än mellan Manchester United och Manchester City, utan att vi heller kanske riktigt förstår det i Sverige. Så den typen av liksom historiska kopplingar är man kanske inte ens medveten om när man är en 18-årig Sunderland-supporter, men någonstans finns de där och stärks ner från generation till generation och bidrar till hela den här explosiva cocktailen som man inte ska romantisera för mycket, för då blir det som i Italien. Man... Men sen är det ganska intressant också ändå, Sunderland med Roy Keane och inga namnkunniga spelare alls. Nej. Ganska spelare, egentligen ett lag som försöker hoppas överleva. Och så är det Newcastle med Allardyce som ska föra dem till toppen. Och ganska profilstarka namn får man ändå säga, med ganska höga löner och så vidare. Har inte riktigt fått att fungera, så det är två skilda världar nästan. Tror du nog att Roy Keane kan vara rätt skön och ha i omklädningsrummet sekunderna innan sådana här matcherna går liksom hetsare? Han hade ju skönt uttalande att det var ju fruarna som gör så att han inte får några spelare till Sunderland. De vill inte flytta på showen. Det är ett riktigt skithåll. Det var ju någon som gick till Middlesbrough. Vad fick du dit där? Bra shopping. Han fick ju den frågan också i slutet på säsongen, liksom, vilka spelare, för att de hade ingenting direkt att spela först. Jag åker med de spelarna som inte är bekväma. Liksom. De som känner man sig det minsta bekväma och inte kommer ge 100%, då kan man lika gärna stanna hemma. Det är liksom den attityden. Keane har gjort lite medvetet val, lite är det just att han kan inte locka glamourspelare till Sunderland. Men det är inte så att Sunderland inte hade mer pengar att köpa för. Så som sagt, det är en massiv klubb. Det är 50 000 på läktarna och har mycket mer pengar än till exempel Derby eller vilka som nu går upp förutom dem. Så han hade absolut kunnat köpa ett mer namnkunnigt lag, men har just valt den här lite mer liksom, lågbudgetsättning. Är det någon med jag som undrar då varför inte Tobbe Hysén blev kvar? Birmingham, Aston Villa, alltså Englands andra största stad är ju Birmingham, och det här är ju ett stort derby det också, som Aston Villa vann, och det är inte alltid de vinner de här matcherna. Vi har ju några sköna ingripanden från, vad heter han? Enkelman. Mellberg. Men Mellberg kastade inkast. Han skulle våra fanet springa. Klubban i isen. Men det här är också riktigt stort derby och jäkligt mycket känslor, fast inte lika hett egentligen som Sunderland och Newcastle. Ja, det vette fan ärligt talat. Att Birmingham och Aston Villa är jäkligt hett. Och sen ska man inte glömma bort det andra derbyt i den stan heller. Alltså West Brom Wolves. Och hela Midlands, det blir så liksom i den regionen, så där dras ju till och med om man tänker med Coventry, Derby och Leicester in i liksom Derby lite grann då, så att säga. Men det verkar nog faktiskt, när jag tänker tillbaks, jag var ju för inte på den matchen själv, så det är en konstig sak att säga, men jag tror faktiskt att det är Enkelman-derbyt, det 3-0-derbyt de hade för en 5-6 år sedan Birmingham, är nog fan den fotbollsmatch i England på hela 2000-talet med hetat atmosfär, med mest tryckt på läktarna. Jag känner folk som var där, de säger att det är, ja, sen de rev ståplats i England så har det inte funnits något liknande. Nu har det ju svalnat lite grann, det var extremt tätt för man hade inte mötts i ligan på 10-15 år innan dess. Men jag skulle säga att det är med där uppe, och sen är Sheffield-derbyt med där uppe vad gäller absolut mest liksom, så här pressure cooker atmosfär kring engelska derbyn. Alltså. Och givetvis var vi inne på Leeds, Manchester United. Ja, det är ju också. Liverpool-Everton är nog hyfsat också. Neville-Sonerna. Men man förstår ju hur stor Alex Ferguson är när han ändå plockar Erik Cantona från Leeds till Manchester United. Och kommer undan med det. Och kan sälja in det till supporten och säger att det här är bra för han, ja. Och så vidare. Hör du, någonting vi har glömt här från engelska ligan under helgen? Som nej, vi kan väl summera om att Derby är ju helt värdelösa. Det laget, jag har inte, Billy Davis måste de nästan... Jag satt och tittade på matchen och satt och tittade på hans ansiktsuttryck. Och när tredje, fjärde rullade in tänkte jag...
du har inte lång tid kvar, grabben. Men då går vi upp på förhand liksom. De går upp på förhand, alltså, de har inte jättemycket pengar, men de får ändå så här 700 miljoner eller vad de nu räknar med när de vinner playoff-finalen. Men de värvar ju ingenting liksom. De bara liksom resignerar redan innan transferfönstret ens öppnade. Det känns nästan som de har lagt upp, men alltså, när vi snackade om Watford har ju en väldigt långsiktig plan. De bygger sitt el. De bygger så, för de har ju ganska bra, det är mycket, de räknar med att de ska vinna i år igen. Men där fick Grady Boothroyd sitta kvar, trots att de också nästan avsågade vi i januari. Men det var därför så att Billy Davis kanske har ändå. Skulle ju inte gått upp det året. Nej, det alltså var för tidigt för deras plan. De hade ju sån här säsong, han Marlon King, han gjorde ju mål på allt. För han kunde ju bara vända sig om och dra till, så satt den här. Och sen var han skadad hela Premier League. Premier League, precis. Han kom tillbaka lite i slutet och gjorde några mål. Tottenham på väg upp, kan vi säga. Och Man United är en viktig seger. Mycket och Arsenal spelar kväll. Och stärkta vid Everton, utan att nämna Chelsea. Ja, men det, snyggt mål, Tim Cahill. Vi får inte nämna Chelsea då, men vi kan säga att det var ett fint mål av Cahill. Eller Samoanen. Ja. Han får passa Chelsea. Ska vi säga då att, om man nu ska summera, jag vet inte, om vi lägger upp tabellen ska vi kolla hur många matcher som spelas. Jag har inte det i skallen, om det är 12-13 matcher in på säsongen. Så det största felköpet i hela Premier League måste vara Fredrik Ljungberg till West Ham. Alltså, hur motiverar man det till supportrar och allt möjligt till styrelsen? Hur många matcher han spelar, tre? Det börjar väl knaka lite grann. Och han, alltså, det är ju ingen snack om att det fanns en fara. Vi alla som vet om Fredriks stora skadeproblem, att jag var väl lite förundrad att nu Egert Magnusson skulle lägga ner de här pengarna på ett fyraårskontrakt. Okej, två år, man vill ha lite glamour, ett känt namn, Fredrik har ju ett fantastiskt starkt namn där i London. Men det är klart, jag tror att Fredrik ville stanna kvar i just Londonområdet, och där var han jätteglad att få den här chansen. Och framförallt fyra år. Ja, exakt, det är den mest obegripliga. Alltså, ett plus ett är ju den naturliga längden på ett sånt kontrakt. Det är ju synd om Fredrik, liksom, men man kan ju förstå det som att fansen börjar liksom undra, liksom, okej, vad kunde vi fått istället? Ett gäng Carlton Cole. Vi återkommer alldeles strax med tredje delen utav Eurotalk. Då är vi tillbaka i Eurotalk, Mjällby, K-mark, Malmbergets Chris Waddle och Claes Andersson. Och vi tänkte med anledning av då derbyt i Birmingham och att de här två herrarna har haft Martin och Neil som tränare. Och då är min fråga, är han rätt man att leda Aston Villa? För de känns som att de vill börja satsa lite grann uppåt. Jag tror att han är rätt man vid rodret? Absolut, han är ju lite Dr. Jekyll och Mr. Hyde. Kommer ju från Brian Cloughs skola då i Nottingham Forest. Så att när det går bra så är han jättebra att ha, och när det går dåligt så... Celtic vann ju mycket, så de hade nog en snäll Martin och Neil, och vi fick mycket själv. Nej, men han är smart alltså, det måste man ge honom. Han vet vilka spelare han vill ha och han kan pressa ur. Det finns ingen bekvämlighet där heller. Han kan vara stenhård, han kan vara ett riktigt svin alltså, ursäkta språket, men det kan han vara, och skälla ut och så, men han vill att du presterar på lördagen, och gör du bara det, då har du hur mycket frihet som helst egentligen, och väldigt annorlunda som manager-typ. Söker karaktärer. Men hans lagbygge känns lite, om man kollar på det, så han har plockat några så här Celtic-spelare som han gillar, men håller de nu? Alltså, är han inte lite för liksom kvar i de som en så, han är fantastisk att ha, precis som Paul säger, medgång. Han sliter ut dig, kan man väl säga också, i viss mån. Att, han har sitt lag som han oftast vill använda hela tiden. Och bara dem nästan. Så just i Celtic spelar vi otroligt mycket matcher, så då slet han ganska mycket på materialet. Men just att han, det är en ganska rolig historia att Sean Maloney, som är väldigt ung, lovande, han tar gärna fram dem, de får spela, men han vill se hur de reagerar. Så vi ledde med 2-0, Sean Maloney hade gjort ett mål och varit ganska duktig. Han går fram till det här och skäller ut Sean Maloney, nu fan tar du och skärper det, och såna grejer, för att se hur han skulle reagera, om han klarade av det sen i andra halvlek eller om han gick ner sig. Så att ofta, han testar ofta med unga spelarna för att se, den här killen vill jag ha kvar, annars... Det har hänt så mycket grejer alltså, både i halvtiden folk går och köper sin korv och dricka eller vad de ska ha alltså. Det är alltså kalabalik i omklädningsrummet. Han skäller ut, han drar upp ärmarna så här, och totalt bara, det har liksom varit handgemäng med spelare liksom, och hållfar så här alltså, och det ena med det tredje så att, han brinner verkligen. Du ser när det blir mål, det fanns lag, han hoppar ju, han är ju väldigt spänst, han är smart, han tar ofta lag som är lite på dekis
och för dem uppåt. Ah, han vet. Så han är alltid en vinnare. Han försöker alltid söka den här win-win situation. Men vad, vilken fotboll står han för? Alltså vad har han för fotbollsfilosofi? Ja, det vi hade, han hade ju egentligen inte en vettig träning. Alltså inte en enda på de åren jag hade honom, utan det är att det ska man kunna. Kommer man dit så ska man förstå, för det går inte att lära gamla hundar sitta, utan antingen förstår du att du måste ta djup på det ena med det tredje, annars byter han ut eller skaffar någon annan. Han skaffar de spelare som presterar på lördagen. Och så egentligen, vi visste ju inte laget. Alltså, vi hade ju en trupp på 30 man som åkte på bortamatcherna en timme före match. Ibland spelade jag mittfältare, ibland var högerback, ibland var mittback. Vi tränade inte på någonting. Men då går man ut och då ger man hjärnet alltså. Och då spelar det spelar liksom ingen roll, utan du måste bara prestera. Men lite annorlunda med tanke på... Känns det som att han blir rätt begränsad och att han kommer till en viss nivå, men kan aldrig liksom ta det här jätteklivet upp? För där börjar... Ja, det är det. Och så ska man, precis som Pontus, han kommer in i omklädningsrummet första gången jag träffade honom, kommer han in och talar om för alla att jag är inte här för att utveckla er. Vi har investerat stora pengar i er, ni är här för att prestera, annars är dörren där. Mm. Men det är ändå lite fascinerande, för jag tycker ju inte, som David var inne på, att kärnan i det här Aston Villa är de gamla Celtic-spelarna. Nej, jag de är för det är ju det här Agbon Lahore och Ashley Young och morbrorsorna, liksom de killarna. Det och det är ju de han som... plockat in spelare. Mm. Jo, absolut. Han kan ha ett intressant lag. Mm. Så sen är han ju kanske lite dinosaurielik ibland i sitt tänkande, att han ofta vill ha sina försvarsspelare. Du ser han spelar Olof som högerback. Mm. I Celtic spelar vi trebackslinje med tre jättehus ofta. Mm. Vi var jävligt bra på att vinna boll. Men så fort vi fick bollen skulle vi inte göra någonting egentligen. Bara spela de mer kreativa spelarna. Jag menar, det är som devisen han alltid sa till mig. Johan, dribbla aldrig med bollen på egen plan. Så fort du vinner bollen, ge det till mer kreativa spelare. Men försvara straffområdet med ditt liv. Jo, men han var lite rolig med det. Exakt vad jag som krävdes av mig. Ja. För då får du alltid spela så. Ja. Mm. Mm. Nej, men han är lite rolig med det, för han kan ju verkligen håna det också. Du kan inte det där. Han kan även gå in på sig själv liksom. Ja. Jag var själv värdelös på sig och därför inte någon. Så han har en jäkla, han är liksom, han är intelligent alltså. Han vet, han men det är en bussig trä, alltså en människa som man kan gå och anförtro sig till, alltså som manager. Alltså en del blir ju überstaben för både ja och nej skulle jag vilja säga på det. Och det är just det jag sa, Dr. Ekel och Mr. Hyde. Det finns ingen tränare eller någon annan fotbollsledare som jag fått så mycket cred. När jag kom tillbaka som expertkommentator då till Celtic Park, det är alltså derby, och som han lite försynt där, Rob och andra tränare då, jag tänkte bara se om det gick och säga hej, kom in i hans lilla kontor, bjuder på, det är liksom matchdag, in och hälsa på Johan, Henke Larsson ligger på massagebänken. Jag menar, med det här som vi snackade om tidigare, med tillgänglighet, snacka om att visa uppskattningen då för en spelare som han haft tidigare under liksom den största matchen för året. Så han kan verkligen slappna av med såna grejer och vara öppen. Men sen när det är match och när det gäller att vinna, då är han stenhård. Han är en fantastisk psykolog. Han vet exakt hur han ska använda varje spel och vilka knappar han ska trycka på. Till mig visste han att för mig funkar det att stå en 10 cm och skrika: Johan, för fan vad dålig, nu tar du skärpet till dig. Bang, skärpet till mig. Till Didier Agathe som bara fungerat hos honom, som vi hade på högerkanten. Helt fantastiskt, snabba spelare. Han sätter sig upp och ner. Han har aldrig fungerat någon annanstans. Han var ju ganska svag mentalt. Så han lindade han kring bomull och sa: Didier, du kommer alltid spela för mig. Utmana hela tiden. Gör ingenting om du blir av med bollen. Bla, bla, bla. Så han är väldigt bra på att bygga upp just sina spelare. Så, oavsett vilken spelartyp det är, så är han väldigt skicklig på att lära känna sina spelare. Mm. Mm. Det var härligt. Det var Martin och Neil det. Och nu, efter det ska vi ta oss till Spanien faktiskt. Kom på tanke på att inte jag såg honom stå och skälla på det där. Jag skickade på honom en höger. Skrik inte på Mjällby på det sättet. Det var härligt. Visste du att du levde? Ja, det ska gudarna veta. Nej, gammal gammal. Ja, det ska gudarna göra. Jag har så jävla bra. Alan Thompson gör sitt första Old Firm derby på Ibrox. Mm. Och de tar det med 1-0. Men vi kommer tillbaka till 1-1. Och sen blir han utvisad Alan Thompson i början av andra halvlek. Och de vinner till slut med 5-1, så vi klarar inte att stå emot. Alltså, en jävla utskällning på det här Thompson när han kommer tillbaka mot ögonen bara, han ser ut som en, det var en massmördare alltså, men han hade inte fattat, man svarar inte emot honom eller mot nej. Martin bara tar stryk från honom, din jävla fegis, bara, du ville utvisa, du ville, du vågar inte, du är chicken. Du är fegis, då svarar han emot, du ser du ett år till så kommer du aldrig spela igen. Sa han? Ja. Höll han tyst? Och han, ja, tyst. Ja, han började så här. Nej, det gäller att hålla käften. Så jag kan tänka att så är det här läckligt. Då är det tyst också, det är ingen annan som säger det. Samma typ.
Om man pratar om temperamentsfulla tränare så kanske just det Barcelona ska behöva nu. Någon som går in och rycker tag i dem hela. Torskar med 2-0 mot Getafe. Och det är inte okej, eller vad säger Pontus? Absolut inte. Och tittar man på statistiken så är det visserligen bara 2 förluster den här säsongen. Men det är också väldigt dåliga resultat och dåligt spel. Framförallt attityden då. Och det här börjar sprida sig bland andra i truppen. Även de yngre, duktiga spelarna som de har investerat i, som kanske är på tillväxt. Och då snackar jag inte om Messi utan om precis utanför. Och det är farligt för Barcelona. Det är egentligen den dekadensen som det fanns hos Real Madrid tidigare. Lite proppmätt och inte behöva ge hjärnet för dålig rörelse. Och det är egentligen det som har gjort Barcelona så bra. Med den kreativiteten och anfallsfotbollen. Och så det håller helt enkelt. Och det är en tränarfråga. Det är väl lite med 4-3-3-systemet. Får du inte det, då ser det så jävla slött och tråkigt. Och det blir statiskt. Och det är lite det som man känner har hänt. Att Cruyff är där hela tiden med sin ande. Vi ska spela 4-3-3. Vilka tränare som kommer tror jag har svårt att förändra. Just det att han är så stark i Barcelona. Det har vi varit inne på länge egentligen, just att Barcelona är nya Galacticos, nya Real Madrid. Att de gör samma typ av kardinalfel som Real Madrid gjorde. Köpa fel typ av spelare till ett lag som egentligen fungerade från första början. Liksom. Varför försöka fixa det? Men vem är dåligt köp nu? Alltså jag tycker ju att han är visserligen... han har gjort det okej, men han liksom rubbar hela balansen på någonting som från början fungerade. Liksom Yaya Touré har ju nu varit skadad och det går inte att klandra honom, och Milito har väl varit okej. Men det var just liksom hela den här tendensen, just att de började med sina Asien-turnéer, flög till Sydafrika dagen efter liksom sista ligamatchen, började liksom jaga marknadsandelar och världsdominans snarare än att koncentrera sig på det som faktiskt har fungerat. Och det som fungerade tidigare med Rijkaard, det man alltid har sagt om honom är just att han kanske inte är världens största taktiker, men bra att hantera stjärnor, bra att få dem att prestera, bra att få dem att må bra. Och när han inte längre klarar av det, så då har han ju inte speciellt mycket, för som sagt någon taktisk demon är han ju helt enkelt inte. Och liksom har han varken det liksom med taktik, spelidé, kontinuitet, långsiktigt lagbyggande eller det här psykologiska, mentala, få folk att liksom garva om och bra grejen, då vet du 17 vad som är Frank Rijkaards styrka egentligen. Mm. Ja, vi pratade här tidigare och hyllat Messi som kanske är världens bästa fotbollsspelare just nu, men den bästa som du verkar spela absolut inte i Barcelona utan i Real Madrid, Robinho. Vad har hänt med den pojken? Ja, han var fantastisk igår igen. Faktiskt den som utmanar, som ändrar och skapar. Han har verkligen... Ja, men han mår bra och han får utlopp för sin fotboll. Och jag menar, är man kreativ som Robinho och flera andra, så det är svårt att vara på topp hela tiden. För det krävs så otroligt mycket att vara sådär sprattlig, sprallig och vara så överlägsen. För det är tufft, det finns många duktiga fotbollsspelare. Men han är ju verkligen nu kanske det bästa jag har sett honom. Nej, men precis, han är det bästa. Jag har inte alltid varit en stor fan av Robinho, nämligen, för jag tycker han spelar med ibland för små marginaler. Det är klart han ska utmana ibland. Jag tror att han har väldigt stort förtroende. Sen att Schuster tycker att han är en väldigt viktig del av laget. Ofta de här små genierna är ju... Mentalt så behöver de känna att just tränaren verkligen tycker att du är den stora stjärnan. Jag tror det är en viktig skillnad mellan honom och Messi till exempel. Att Messi, han flyttade till Spanien redan när han var 13-14. Okej, han hade med sig familjen, men ändå en väldigt tidig omställning. Väldigt mycket att klara av. Någonting som utvecklar och stärker mentalt. Robinho var ju kvar hemma i Santos liksom, och gjorde överstegarna fram tills han var en bra bit över 20. Liksom. Och sen gör flytten då, så tar det ett tag. Liksom. Det är inte lika lätt för honom att prestera i Spanien som 22-åring som det var för Messi som 18-åring. För han var fortfarande tvungen att gå igenom den här processen, hela den här omställningen. Det är ett nytt land, en ny kontinent, i viss mån ett nytt språk i och med att han pratar portugisiska. Så jag tror det har tagit några år. Ja, men... antingen så är det då med självförtroendet eller också att han har blivit lite starkare. Så. Men han är ju lite rakare i sitt spel. Förut var det var ju bara 100 överstegare. Och han kom aldrig förbi. Jag menar, nu kolla på Hector igår. Han var ju uppe och köpte ett par som är sena. Jo, men vi som är försvarsspelare vet ju om också. Det är sådana spelare som var i morgonmöta som kom med fart. Vet du, hade anfart. Så fort de blir stillastående, då kommer han ju in i pressen och klarar av. Då är
muskulärt och fysiskt har man ingen chans, inte? Då vinner vi ju bollen, tröga jävla mittback eller ytterbacka. Han gör ju alltid mer fart. Just den förvandling som Ronaldo, Cristiano Ronaldo gjorde ett tag också. Att, som har gått igenom, att de gör allting med fart, då är det ju mardröm för försvarsspelare. Men det viktigaste med det är som Capello, det är ju absolut ingen Capello-typ. Nej. Och jag menar, då åker han ju hela tiden. Mm. Jag menar, nu hostar jag, men han får lira. Han kör vecka ut och vecka in. Det behövs någon som gör det där också för att det ska hända någonting. De andra, och de finns på sina positioner, så någon måste bryta mönstret och ta sig förbi. Du har Raul ändå som jobbar väldigt hårt för vad forward defensivt. Och även Fanista har ju börjat ta lite steg bakåt. Så det är perfekt, då kan de ha Robinho då och bara koncentrera sig på att göra sina. Men om man kollar matchen igår då, Real Madrid mot Mallorca, så spelar han Guisa för Mallorca som blev uttaget till landslaget som en utav forwards. Samtidigt som du nämner Raul som inte är med i landslaget. Och när jag satt och kollade på matchen blev han så här: okej, vad är det Aragones ser som jag missar i det här läget? Ja, jag fattar inte det. Jag tycker det är en god... Alltså, förra året var eller han haft en period Raul han har varit dålig. Men nu känns det som att det är den gamla Raul som är tillbaka. Han gör mål, han är spelar fram. Till Fanista då igår är briljant. Ja, nej, så de hittar ju varandra väldigt bra de här två. Men han har liksom... Han är så fan, han ska ta det. Är fiskpinnarna alltså, det är frysfacket. Aragones har ju sagt det... Vi kanske Alvåge kommer fram snart. Ja, exakt. Nej, men det är ju lite där va, att han, och det tycker jag är lite synd då, för precis som du säger, att han har ändå hjärta. Det är ändå, det är ingen glidare, utan han jobbar och sliter även om han inte är lika magnifik ibland som naturligtvis Robinho och de här, men det är jobbet han ändå gör och i defensiven och allting. Jag tycker man måste uppskatta det också då och visa det. Han är lite som Henrik Larsson, just att han drar ju väldigt mycket ytor och tillag i sina lagkamrater i och med att han jobbar så hårt i sina rörelser. Jag tror att Aragones hamnar i lite samma situation som McLaren gjorde med Beckham. Han kommer in liksom, ska visa att det här är mitt lag, nu är det nya tider och nu ska jag liksom demonstrera det genom att plocka bort symbolen för det gamla laget. Och sen svalde McLaren sin stolthet. Han blev ju så illa jäkla tvungen och det var för sent ändå att plocka tillbaka Beckham. Men jag tror att det är samma typ av liksom mental process som gör att Raul är så pass mycket ute i kylen som han är. Men det kan ju bli ett problem, för Aragones förknippas ju rätt mycket med Atletico Madrid och matchen på Bernabeu. Exakt. Så det blir en intressant grej att följa. Och att det går lite tungt för forward, så kommer de börja busvista uppe på risken på lördag. Finns absolut. Chansen finns. Villarreal då vann mot Sevilla med 3-2 och känns ändå, jag försökte räkna bort dem, men försöker göra det varje vecka här, men fan, de hankar sig kvar de jäklarna. Varför är de så bra i år? De har fått en otroligt bra mix. Jag vet inte, det snackas ju om Riquelme där också. Han har ju inte riktigt kommit in och stört cirklarna, kanske som du snackar med Henry där. Utan de har egentligen gått ganska bra. I fjol underpresterade de under en period där de gick riktigt dåligt. Men de har ju Marco Senna på mittfältet, fantastiskt bra. Tillbaka till landslaget dessutom. Klarar sig trots att de säljer Forlan, som var otroligt bra. Nej, men de har ett lag, de har mycket, det är lite Sevilla skulle jag vilja säga som det har varit tidigare. Fått en bra mix, det är mycket glädje, det går otroligt bra för dem, har ett bra spel. Alla jobbar, alla är duktiga och alla jobbar. Och de verkar ha väldigt tydligt spel, att alla förstår vad de ska göra då. Va? Så att, frågan är ju då bara hur långt det räcker när det kommer en liten dipp. För då man verkligen ser, så länge man är på väg upp, då är det liksom enkelt när allting flyter på då. Och det är väl egentligen då vi får se. Men just nu så är de otroligt starka. Jag har påstått att framgången beror på att Riquelme inte är med idag. Exakt. För nu har man egentligen blivit ett lag. Förut hade man ju har man en Juan Ramon Riquelme, måste man bygga laget helt kring honom. För han vill ha bollen hela tiden. Överallt på plan så vill han ha bollen. Annars fungerar det inte. Så att det är där som ligger lite av det. Det bästa laget är inte alltid den allra bästa spelare. Sen, Pellegrini ska ju ha heder av det. Att han har ju fått sin landsman Matti Fernandes att fungerar väldigt bra, och så har han även fått Pires att komma tillbaka. För honom hade jag räknat. Vi måste faktiskt nämna Valencia som tog sin första seger under Koeman med 3-0 mot Murcia som var rätt bleka. Men han var nödvändig efter debaclet mot Rosenborg. Det som ska bli mest roligt med Valencia är det som man har haft Cooper, Benitez och nu Kike Flore. Så tar man Koeman, står för en helt annan typ av fotboll. Det är ju en sån här riktningsförändring hur de vill att det ska se ut. Och men de har ju spelarna för det. Absolut, det ska bli kul att se hur lång tid det tar innan han kan få in den här liksom, någonstans mentaliteten och få kanske bort några av de här defensiva spelarna. Alltså, jag tror tyvärr inte riktigt på Valencia. Jag skrev om dem nu i helgens tidning och
de har ju haft ett, de har varit jäkligt paradoxala under många år, för de har haft det mest stabila laget på planen och den absolut minst stabila situationen runt laget. För de senaste 30 åren har de bytt tränare typ 30 gånger, och det är liksom inget som bara händer då och då, utan det är så en kronisk instabilitet runt klubben. Och ni, den senaste ordföranden Solär, tycker jag, ah, det är en dåre kort och gott. Mm. Och liksom att han fick det här inbördeskriget mellan gamla sportchefen och Kike Sanchez Flores, att det fick gå så långt som det gjorde, förstörde förra säsongen. Och jag befarar att hela den här situationen runt Flores redan har förstört den här säsongen. Så även om de kanske har ligans allra bästa trupp, så tror jag inte de kommer hota om titeln. Och jag tror inte heller att de kommer gå vidare. Men de har ju haft mycket skadeproblem också under på viktiga spelare. Albelda var tillbaka. Vissa börjar bli lite äldre också. Ja, exakt. Det är när generationsväxlingen kommer. Det är då vi får se vad de plockar in för spelare. Så det är väl där Koman... Det blir lite trögt nu, tycker jag, centralt i banan. Och försvarsmässigt är det sällan vi har sett Valencia släppa till så mycket. Det är 19 år på 12 matcher, det är inte Valencia. Men hur kan man köpa El Guerra? Det är mysterium. Och sen, han gjorde mål i mål. Han gjorde mål i Ivan El Guerra. Var i vägen? Nej, nej, jag tycker inte synd om Sevilla ändå. Jag fick ju Daniel Alves utvisad igår. Och jag menar, kanon... Jag tycker ändå, trots att de har haft så lite poäng egentligen och ligger på tionde plats, så har de ändå spelat bra fotboll. Och de är på gång. Det är någonting för tipsspelarna. Ja, vi ska säga det. Vi måste sluta. Valencia ligger faktiskt på fjärde plats och de har 24 poäng, så det är inte helt katastrofalt. Nej, men jag bara att jag tror på det. Jag hoppas att det kommer gå bra för dem. Jag gillar dem lite grann, och framförallt Ivan El Guerra. Det är väl ändå Geros, vet, samma skola där. Men han tappar till och med sitt eget nummer. Alltså han har spelat med nummer 6 här i Real Madrid. Och snacka om frysboxen där. Det skulle ju vara... Det var som Barcelona köpte Pavon. Vad var honom? Pavon som sitter i Zaragoza. Bänken i Zaragoza, tror jag. Det var allt för idag. Tack så mycket för att ni tittade. Och vi är tillbaka igen om en vecka. Hej då, hej då. Jävla vejer.